Okej, nu får vi ett nytt avsnitt av Resident Evil 6. För jag kan göra det bra, men nu är rumpusslet väldigt enkelt. Ja, nu, jag går hit, jag ser något inte var här inne. Men jag är lite grön. Jag har bjudat min kamera, det kör nu lite snett. Är det bra? Sådär ja. Och lite nära. Där kan det vara. Ja, det passar. Eller jag kan inte gå ut och se. Jo, det kan passa. Det kan jag lägga ut på Instagram eller Twitter. Kan vara bra där vart. Det gillar jag mest nu. Vad som vill bli. Är det här eller? Nu är det en bryt. Ja, det är inte Leon. Jag får alltså när jag kollar på honom. Det låter Leon. Vadå? Jag undrar. Sorry. Jag tror ni inte har över detta, men... Fan, lite musik här. Vad är den här boken heter? Jag vet att han heter Leon. Jag kan få den här tjejen heter. Vad är det nu att göra? Men... Kan jag... Lämna mig på datorn. Vad gör jag som är en bildkön? Vad kan jag få? Då... Vad tar jag då? Är det någon hem eller? Eller... Vad? Ja, det var en! Vad är vem? Vad är vem? Vad stilla? Jag har gått idag. Massa boxar, jag gillar det. Jag har några stater och några... Nej, vad gör du? Lön får jag inte. In. Och så när jag är sjuk, inte ska in. Och jag, ja, eller så jag visar mig. Sjuk.
What the? What the? Are you gonna film in here or what? Detta. Ja, 2.